Nu ska vi in på ålderdomshemmet. Nu ska vi in och intervjua Kerstin och Birgitta. Jag heter Kerstin Sjövall och är 84 år imorgon. Jag heter Birgitta Granér och jag är 82 år och jag har bott i det här huset i 25 år. Vad åt man för maträtter för? Ja, jag tror att vi åt likadant som vi gör idag. Jag är född på landet på en bondgård och därför så fick man ju äta av vad bondgården hade. Och det var precis som idag, köttbullar och makaroner och vad ni äter idag. Vad brukar ni äta på högtiderna? Ja, på julen firar vi ju och äta lutfisk och julskinka och lite annat smått och gott. Och risgrynsgröt. Vad brukar ni äta på påsken? Ja, på påsken då åt man ägg. Ja, för det mesta. Men det var kort på mat. Alltså man kunde inte köpa i affären obegränsat. Utan det var ransoneringskort på allting. Och det var kort på all mat. Och det var kort på kaffe. För det var ju väldigt svårt. Och te och choklad som vi ungdomar drack.